Vi behöver ju entreprenörer och företagare, och det viktigaste rådet för den som vill starta ett företag är väl att verkligen se till att det är en verksamhet där man älskar vad man gör. Petter Stordalen har en statement som säger att there is no business on a dead planet, och den sammanfattar ju läget ganska bra, tycker jag. Det är klart att ju dyrare fossila bränslen blir, desto lättare är det att konkurrera.